Ungefär 4 år. Jag kom in på ämnet via min tjej Mia Bergman som är genusforskare och kriminolog. Hon håller just nu på att doktorera i trafficking. Okej, så ni jobbar som ett team? Nej, utan Mia hon har försökt koncentrera sig på tjejerna. Och jag har mer försökt koncentrera mig på leverantörerna och kundkretsen. Vad har du hittat då? Jag har hittat och kan dokumentera ett antal prominenta kunder. Bland annat en tjänsteman på justitiedepartementet som själv varit med och utformat sexköpslag. 3 poliser, varav en på sedlighetsroten, en på SÄK. 5 advokater, en domare och en åklagare. Alltså, de här tjejerna som drabbas av det här, de är så långt ner på samhällsstegen att de är juridiskt ointressanta. Övergrepp mot tonårstjejer från östländerna är ingen prioriterad fråga. En hora är en hora, det är ja, en del av systemet. Hur långt har du kommit? Så all research gjort. Så det som återstår är faktakoll och konfrontationer med de torskar jag tänker hänga ut. Vänta. Sist jag slarvade med källkontrollen fick jag 3 månader på kåken. Så alla som jag anklagar måste få kommentera det. Självklart, och ni behöver inte vara alls oroliga för jag har vattentätt dokumentation. Och Bjurman, hur kom han in i bilden? Bjurman, ja. Vi var unga då, vad var vi? 25, 30. Egentligen helt okvalificerade för att ta hand om sån som Salashenko. Han sökte upp oss på själva valdagen 76. Fanns ju knappt en kotte i polishuset. Alla var lediga eller på bevakningsuppdrag i samband med valet. Jag hade jouren ensam och trodde att det var ett vanligt flyktingärende, så jag tog med mig Bjurman som handläggare. Det var en ren slump att Bjurman blev inblandad i Salashenko-affären. Slump? Ja, faktiskt.